Sure är klar för start och det verkar som vi har inkommande hot från gerillan. Det där var radio. Vi hatar regeringen med vi teleporterar talibaner för att hjälpa oss i kriget. Jag känner mig inte riktigt rädd av att de hotar mig att teleportera talibaner. Hur hade de tänkt att göra det? Har luftbromsappen. Jag vet, men jag är ändå klar. Jag har nästan så jag flyger så mycket helikopter så jag har nästan glömt hur man flög den här. Bara att detta rapporterar in när han är klar och... Ja, ja, tack så här, men jag tänker att jag tänkte ställa mig upp med här så jag kommer leder The Walk of Shame, håller jag på att säga. Elefantmarschen, ah, där borta var det. Var lite längre bort. Ah, okay. Alla plats. Jag tror... Har ettan bestämt sig för att han ska vara delaktig på flygshow, eller? Nej, du vet, vi var ju tvungna att köpa nya flygplan och de har inte hunnit måla om det här än. Så det här är verkligen walk of shame för min del. Ja, just det. Ja, jag tänkte det där, ja... Satt och väntade på det där någonstans. Är jag redo att fixa? Två börjar och taxa härifrån då. Som jag kommer till ihåg. Där hade vi den igen. Ta taxibanan åt höger. Yes, jag ska bara komma ihåg hur... Alltså, jag är lite med vision här. Jag är så, har varit så van vid... Vid... helikopter på senare tid. Så att det här med att faktiskt få MB-339 att rulla var lite... Men jag har hittills inte satt kärran i gräset. Och för mig är det en bedrift, så lay off my back! Vi taxar till slutet av banan alltså. Ja. Airfix tror att han är Marlboro Man när han flyger på det här planet. Själva verket vet vi att han just reklam till Vänsterpartiet. Die Partei, die Partei, die hat immer recht und genosse so sonst es da blei. Något sånt där. Flygande pianot kommer spela igen.
själva flygningen dit borde i alla fall inte ta lång tid. Ja, 24 minuter. Det blir lätt att hålla reda på en flight tid idag i alla fall. Känns tryggt. Hur har du sagt den in? Vänsterpartiet kommunisterna, via flickan. VPK, som de heter. Det för sig, det kan ju vara så att baksitsen börjar nynna på. De är det socialistiska ungdomsförbundet. Märkte socialismen. Är det? Jag kan inte texten, vilket hedrar mig. Så är vi mitt på banan nästan. Ja, typ. Du undrar om du ska ta vänster shooter eller? Nej, höger. Aha, okej. Okay. Vi ska vända. Höger trafiken. Vi ska vända där framme. Det är det som jaha, är. Det är okej, okay, ni ska vända. Okay. Följ bara med oss andra. Ja, jag håll din kamrat var... i hand så beger vi oss till flygplansland. Tyckte det var mycket banan. Jag har god målbild på Airfix här. Flygplanet fyller siktet och man ger en lätt squeeze och kaboom. Det är inte så att jag är så där diskret. Nej, det kan du. Men vad, vi har alla, vi har alla, vi har alla hört din dina telefonsamtal med Pia. Din, alltså, vi behöver skaffa ett separat telefonrum, tror jag. Vi kan inte ha den där telefonbaracken. Vad sa femman? Ja, vad säger reglementet om att uppträda i civil uniform? Men vi är ju civilister. Ja, just det, så var det. Konsulter. Femman kan inte reglementet! Femman kan inte reglementet! Det är dock lite allvarligare att du uppträder med annan nations markering på planet. Shooter svänger. Jag borde ha en backtuta som anar för faktor. Jag hoppas Puffin förstår att när han startar så kommer han vara tvungen att, om han nu taxa ut rätt på banan, va? Ja. Precis, taxa ut mitt på banan och sen så bara startar och så bara woohoo! Och wait, banan tog väldigt slut väldigt, väldigt fort. Eller man kommer ut när vi ligger ute i starterna nu. Har du vänster, shooter? Jag tar vänster. Tar du höger och ställer mig i mitten mellan er nu, typ, bakom? Ja, jag ställer mig bakom ettan. Ja, ah, okej. Okay. Då ställer jag mig bakom tvåan. Två klar. On the line. Tre klar. Fem är klar. Star. Ja, 1000 kilo däckar med bränsle. Två rullar. Har du 1000 kilo? Nej, alltså vi har 1000 kilo att leka med. Ja, jo. Alltså minus 300 för hemväg också. Ja, det var det. Alltså jag har 1369. Ja. Alltså... alltså 360 dit också. Fan, ja, vad det här planet alltså. Jag har fortfarande inte fixat mina glider omkring på startbanan. Jag vet. Ta lätta.
Det roliga är att ligger man på 100 då kan man aldrig flyga om den andra. Fan också, stjärten stod i marken men jag är uppe i, jag är uppe i alla fall. Ja, det kräftar... Håll avståndet från mig. Det... Oj, oh shit, ja. Åh oh, nej, jag hamnar i det. Turbulence här, okej. Okay. Som sagt, håll avståndet från mig tills vidare. Shuri har stabiliserat allt. Det är återigen tryggt att flyga i närheten. Okej, jag drar av lite på gasen. Och så går jag ut mot 312 grader. Är femman med? Jag är med, jag är bakom fyran tror jag det. Eller under, jag är rätt lågt nu. Tvåan följer efter ettan. Jag är med. Jag vet inte om Airfix fick in radiomeddelandet från gerillan som uppsnappades. Det är det. Men det var någonting i stil med du med jacka och hagel i häl, kommer Yassir att avrätta dig? Har vi någon intel på vem Yassir kan tänkas vara? Arafat, vad gör han här? Oh, Yassir, ensam kar han. Den som var någon snickeliding om att de skulle teleportera talibaner. Vad är en taliban? Två har klaffarna ute. Ja, jag fixade precis det. Jag trodde vi skulle stiga lite till, men tydligen inte. Jo då, vi ligger på så stigning här. Så att jag behöver... Jag ligger 200 ungefär. Det är den hastigheten jag siktar på att hålla. Ja, fett. Jag kan gå ner lite tills vi är samlade. Jag hoppas inte översten inleder anfallet förrän han har sett att vi är på plats. Checka in nya morgningen här. Den gamla våningen. Ah, jag ligger uppenbarligen... Jag steg för högt och lyckades förbi er. Men jag kommer bara göra lite lata S-svängar här uppe helt enkelt, så... Nöjer vi oss. Ja, jag ökar igen då till 200 knop. Det behövs inte. Jag... Jo, men det är ju ändå den fart jag har planerat för. Ja, gör så. Jag känner mig som top cover S-et nu. Det är S som är ESS utan bara S. Men du är väl vårt S? Nej, jag är bara top cover just. Jag har... Alltså, i...
I termer av luftnedskjutningar över alla våra kampanjer så leder ni för att ni flög F-16. Men om man räknar bara... Jag tänkte bara den här. Ja, räknar man den här och Operation Surströmming så leder jag. Jag har fortfarande en detaljerad lista på vilka kills jag vill ha noga nedskrivna på min Viggens nos när vi kommer till den punkten. Det blir trevlig diskussion mellan mig och Erik om vilka fartyg som räknas också. Wow, fuck! What the fuck? Jag sa ju det! Jag är inte van vid att inte behöva slåss mot flygplanet. Nej, jag lägger mig bakom er så att jag inte är någon fara för allmänheten. Vilket jag är just nu. Det är inte var jag, för mycket kanelbullar kan. Ja, nu manövrerar du. Nej, men jag... Titta inte på mig, Biaflicka. Det är de som väljer att flyga dit jag är på väg. Jag skyller på dem. Detrimento Sumus är mitt vittne. Nej, jag tror definitivt det är för mycket kanelbullar. Av samma anledning som vissa personer undanhåller sig i kaffe och barnet innan de går och lägger sig. Då brukar jag undvika socker. Och är idag av kanelbullar själv. Jag har för mycket energi just nu. Jag har den här. Jag hade kanelbullar i en bok. Jag köpte den på 25 spänn. Det var boken börjar bra. Inte så munter bok bara. Det handlar om den svenska stormaktstiden i allmänhet och är skriven av Peter Englund. Så. Är det Poltava eller? Nej, jag har Poltava men jag har aldrig läst den. Det här är uppföljaren till Ofredsår. Jag kommer inte ens ihåg vad den heter. Men den behandlar tiden mellan stora nordiska kriget och 30-åriga kriget. Så
typ tåget över Bält och drottning Katalinas, var det Katalina avgång? Jag har inte kommit till den drottningen ännu i oavsett. Kristina kanske? Kristina var det, Fort Kristina hette ju kolonin. Den döptes efter henne. Vi har ungefär 40 miles kvar, så vi är halvvägs. Du försvann på min skärm. Ja, du försvann här också. Nej! Okej, okay. Jag är tillbaka. Men jag är lite desorienterad, jag råkar trycka F11. Du är nedanför oss nu. Jag fattar inte hur det där gick till. Kanske det de menade med teleporterad. Nedanför och framför, typ. Min klocka. Ja. Det kanske är det som teleporterad taliban innebar i varningsmeddelandet. Bara det att de skrev fel på taliban. Antar att du ser oss, eller? Jo, det är ja, så. Det där sättet du försöker svänga in på känns väldigt bekant. Det var precis så jag gjorde när jag bröt er formering. Ser ni sjön rakt framför? Kul har bekräftat visuellt på sjön. Ja, det är där, typ där kampen ligger. Ja just det, Pia, du och jag har ju aldrig träffats, så det kommer bli väldigt intressant. Jag misstänker att jag kommer göra det besviken, men jag tar den liksom. Jag tror inte hon har några större förväntningar på dig faktiskt. Jag är ju hennes och hennes sons godnattsaga. Han ska aldrig träffa sina hjältar eller de som läser sina godnattsagor. Har du fått någonting i halsen? Du kan elbulle. Shooter går Master Arm och sikta på. Man vet aldrig när det dyker ut någonting att skjuta. Jag går Master Arm på också. Shooter börjar med avfyrning av yttre raketkapsel. Och som sagt, jag vill tillstyrka rådet att ni bara skjuter en i taget så att ni tar er tiden och riktar in de här. Vilken börjar de här då? Höger eller vänster? Yttre höger. Som din chef beordrade att använda vänster. Inre vänster då? Okej. Okay. Tror du byter till inre vänster? Bakre mitten. Bakre mitten fäller facklor. Har du sånt på din? Nej, det har jag inte. Ja, nere klockan 2 ungefär tror jag våran FARP finns faktiskt.
med en helikopter. Med Freddan. Så är det en bana där? Nej, det är bara en åker. Okay. Intressant nog så ligger den farpen väldigt nära, för det är väl dalen här nere som vi plockade upp Carl Blid i? Nej, det är en bra bit söderut. Okej, okay. Den ser väldigt lik ut. Ja, välkommen till Järboa, där alla dalar ser likadana ut. Utom Allendalen. FARP är Forward Arming and Refueling Post. Används generellt för helikoptrar eller flygplan som kan landa på vägbaser eller landa på annat sätt. Så det innebär att det är en post där en helikopter kan starta och landa, och i DCS så avser FARP antingen helikoptrar eller Harrierplan. Okej, nu när jag tittar med mina zoomögon här, då ser jag ju målet klockan 11:30 ungefär. Ja, ser ni som sjön här eller? Ja, ja, jag ser också, ja. Ser ni vägen som går mellan en kulle och bergskammen där? Ja. Mitt i passet där så har vi själva gaten. Ja. På ögon. Och sen har vi den stora samlingen byggnader i mitten där, det är själva huvudlägret. Kan du säga igen när du börjar? Säga vart? Repetera. Att vi har själva gaten i mellan den lilla kullen, längs vägen mellan den lilla kullen och bergskammen. Sen har vi huvudlägret, ligger liksom mitt på platån mellan kullen och sjön. Okay. Den större samlingen med byggnader där. Hur vill du avdela för resurserna? Jag funderar på om jag skulle till att börja med sätta två personer på gaten. Typ du och jag, och så får de andra två huvudlägret så länge. Shooter kvitterar. 3. 5 också. Men fångbaracken, är det G-klustern där mitt i eller? Ja, precis. Det är danger close alltså. Ja. Men fokusera på den östra delen. Okej, okay, jag har någonting som antagligen är gaten. Den ligger precis mitt i dalen längs med vägen, eller hur? Ja. Två byggnader. Men vad fan har vi eget artilleri då? Jag har någonting uppe på vänstra bergskullen här också. Är det luftvärn möjligen då? Tror du går in mot entrén då? Jag ligger, yes. jag ligger i bra anfallsmönster. Jag går vänster lite grann för att undvika luftvärnet på bergstoppen och så går jag in mot det där. Tror du har visuellt på en utpost, två kulsprutetorn och en barack samt åtminstone vad som ser ut att vara ett bepansrat fordon. Direkt träff på fordon. Fordonet skjuter på mig. Eldgivning från bergstoppen. Se upp med den. Jag går in mot lägret. Han faller. Jag har fattat. Åh, fan också. Shooter träffad. Finns
saker som skjuter på en bergstoppen. Jag verkar inte vara svårt träffad hittills. Men föreslår att man håller sig på höjd. Jag tror jag har visuellt på vad det är som skjuter på mig. Femman går emot målet. Ah! Det skjuts mycket från lägret. Jag har fattat. Jag tror jag undvek träffar. Jag tar hand om den där luftvärnskanonen där så vi kan jobba i... Tack så mycket. Jag var tvungen att dubbelkolla min RPM där så att jag inte fick motorbortfall. Jag går in... jävlar! Fläck har de ju för fan. Jag går in. Ja, så. Jag går in igen mot vägret. Bilens fordon har flyttat sig mot, mer mot vägen. De ligger i grupp. Tjuror går in med raketer. Jag tror att du och jag sköt samtidigt där, Airfix. Jag ser det. Ett pansarfordon brinner. Jag måste säga att jag trivs mycket bättre med att bara skjuta en raket i taget. Jag tror det här är en bast. Det verkar inte som att översten har dykt upp med sin fordonskolonn. Fan. Mycket eldgivning alltså. Jesus. Jävla märkligt. De här OR-funktionerna som inte funkar riktigt. MBTR 80 har nedkämpats. Jag går in mot den andra pansarfordon. Jag går in från väst mot lägret. Jag kommer in norrifrån. Fan också, jag behöver byta raketkapsel. Jag går runt. Bara kör förbi så är jag på väg in. Det andra tornet skjuter på mig. Jag ska se om jag inte kan ta det som... nästa mål, att jag tar åtminstone ett av KSP-tornen. Nio sju fyra bränsle. Precis 1006 i bränsle. Hade någon fått den här på bergstoppen? Ja, den ryker, den verkar slag. Jag går in i en lite för flack bana, men... Tar vi bara de här tornen precis vid vägen där så... är det i alla fall öppet. Ett torn borde vara nedkämpat där. Ja, nej. Tornet lever fortfarande. Fan också. Går in från öst mot lägret. Tjuren går runt. Japp. Uppfattat. Lite svårt att välja mål dock. Jag vet inte... som är kvar där. Hur är det med de posterna mot kusten? Är det primärt de som är från det här hållet? Ja, jag fattar. Lastbilar utslagna. Går in söderifrån. Jag tror det är lättast att ta tornen med kanonen faktiskt. Jag tror också det. Jag slutar slösa raketer på den taken. Du går in med Aken. Jag tar det tornet som du sköt på nyss då. Så kan du ta det som är... Jag har... fyra markmål. Ah, fuck. Jag går in efter dig. Jag kan alltid utnyttja det faktum att de förhoppningsvis styr om... Vad spinn. Du går in. Glöm inte att dra av gasen när det ryker så ni sparar lite soppa. Nu brinner det förbannade tornet. Jag går in mot lägret igen. Där har vi en hel radda. Tornet brinner. Ja, jag ser om jag kan få det här sista tornet här. Ah, fuck. Oh, jävlar, han kommer att skruva nu.
Lyktetornet eller ska jag gå in mot det? Nej, det brinner inte i alla fall. Jag går in. Jag fick några träffar. Ah, han skjuter på mig så att... Det ska han ge fan i. Femman går in norrifrån nu. Ja. Tornet brinner. Alla torn är nedkämpade. Ser inga fler fordon längs med vägen. Så när, om och när överstens män dyker upp så har de en fri entré. Japp. Går över till lägret då. Vilka var fångbarackerna? Det är de här eländiga fångbarackerna till... på västsidan. Ah, där skjuts det. Ah. Jag går in mot tre KSP-torn på ena sidan då. Jag går in mot sydöstra tornet här. Jag hade tänkt försöka ta alla tre i en strafing-manöver. Det tror jag blir lite... ambitiöst. Ja. Det tror jag också, men... ett brinner. Ammunition till kanonen är slut. Slår tillbaka till räckheten. Tornen är satt i eller ett torn är satt i brand i alla fall. Jag har visuellt på helikoptrar. Ja. Har jag eldtillstånd på helikoptrar? Ja, det finns det. Ja. Vilken typ av helikopter? MI-8-or står vid marken vid ett gäng hangarer. Rör de på sig? Nej. Prioritera primära mål. Uppfattat. Jag ska försöka slå ut, såg något som ser ut som MTLB. Ska se om jag kan ta den. Ja, slut på kanon. Där står den jäveln. Han är ingen lagspike nu. Satan missade. Byter till kanon. Tror du har gått in med raket? Jag måste försöka ta den där jävla pansarbilen. Femman kommer in norrifrån igen. Jag går in västerifrån. Det finns en liten grå bunker precis vid infarten till lägret. Någon som vill ge ett försök? Jag sköt precis dem. Menar du den som är täckt med grönt? Nej, den som står till alldeles till... Jag ser dem. Full träff, men vet inte resultat. Shudo har en kapsel kvar. Ja, femman går in på sista kapseln också. Jag fortsätter arbeta på bunkern då. Var den längs vägen eller vad var den? Låt mig ta den. Japp. Tre går in på pansarfordon igen. Ja, alltså pansarfordonet bör ju prioriteras tycker jag. Jävlar. Nääää! Frustrerande. Ja, jag bryter och går in mot... Ja, det där var lastbilar, men jag tar dem i alla fall. På den södra sidan så står den där pansarfordonet. I utkanten av lägret. Ja, jag tror det var den både jag och Shooter gick på då. Ja, jag tror att antingen dels var det lastbilar jag riktigt avgöra. Nej, där stod lastbil också så i alla fall, men jag kunde nog inte se stridsfordon. Testa stridsfordon igen. .858 på fjol. Shooter bekräftar fler raketträffar i området kring bunker, men ingen penetrering. Shooter är Winchester. Ja, fick också träffa på bunkern.
Någonting förstör det i alla fall. Yes! MTLB är död. Det var en MTLB. Kärpe kommer in norrifrån. Byter till mina två sista raketpoddar. Jag har två fulla. Ettan, mål efterfrågas. Har vi något? Vi har ju ett då. Antal torn kvar. Och så bunkern. Ja. Den västra delen av lägret har ju torn som skjuter. Någon jävligt fan. Yes. Här ska jag rikta in mig på dem. Tror jag. Har du kanonarm kvar så är de lätta att ta med kanonen, bara man får in en träff så att säga. Man behöver några träffar, men... Kärpe kommer in söderifrån. Kall på slut på ammunition. Shooter ligger i holding pattern. Jag kan sitta och hålla mig. Hålla mig lite längre bort. Speak. Shooter har egentligen inte visuellt på några andra mål än de redan har fått på. Men kan intyga att översten verkar röra på sig. Även rapporterade att vi dessvärre inte har någon helst kontakt med överstens folk. Alla försök att kontakta dem har... Jag går in för mitt sista raketanfall här, tror jag. Fan, kom fel. Jag har några salver till. Jag tror, misstänker att den där bunken är för stark för våra raketer. Ja. Så jag har haft sönder den innan. Vilken bunker pratar ni om? Jag kan testa. Det är en kubisk byggnad precis bakom de två vakt... I centrallagret, eller lägret, den här. Ja, precis.
Den är precis bredvid den här KOMS HQ-byggnaden. Nej, grönt tak. Det är en sån här sån bunker, eller? Nej, det är ja, den är bredvid den. Mellan vägspärren och... Det är som en liten sockerbit. Ja, där skjuts det förresten. Var det den du sköt på? Nej, jag sköt på torn. Nej. Jag var lite kass. Upps. Jag smattrade till i plåten. Ja, det... Kul, det ligger på 770 bränsle. Så det är gott kvar. Ja, femman ligger på 760. 719, ja. Så jag har bara, ja. Det är, soppan är uppenbarligen inga... Jag har typ tre par raketer kvar. Jag ska se om jag kan få ett torn. Jag är Winchester, eller jag har typ två raketer eller någonting. Jag kan markera någonting. Försök att få se om du kan få något torn. Ett torn borde vara klart. Det vet man inte. Man måste se dem som skjuter först. Här har vi också. Ah, fuck. Ja, där går jag mot någonting. Det är ett fordon. Jävlar. Vision, du ryker. Jävlar, jag är... Jag har tappat kontrollen. Satan. Jag har tappat kontrollen. Jag går ner. Vad är din position? Ja, där var så att vattenuppkast. Shuren har bevittnat vart Vision gick ner. Han gick ner i sjön nära helikopterna. Jag tror att han har skjutit ut sig på andra sidan. Ja, jag kan se en fallskärm. Fallskärm är på andra sidan. Sjön. Så att om man ser på andra sidan sjön från helikopterlägret sett så landade han där omkring. Jaha, då får han hämta helikoptern och plocka upp sig själv. Ja, okej, det är så alltså. Finns den att gå in i? Ja, det finns det. Aha. På farpen. Roll. Fred. Roll träd. Jag är så glad över att du känner att du är vän med träd. Fred. Ah, Fred. Fiendeträd. Jag har inte massor med raketer, men jag har typ mer än vad jag trodde. Så jag gör så att jag håller på dem. Och så väntar in helikoptern då. Alltså grejen är ju att jag kan inte välja den, för jag är ju död egentligen. Nej, du måste ju kunna gå och välja en ny. Det skulle vara om jag går ut och går in igen då. Ja, men du kan ju gå och välja. Ta välj select, vad heter det? Select roll, så väljer man helikoptern. Ja, nej det går inte. Jag får inte, om jag trycker fly då kommer jag inte dit. Alltså, okej. Jättekonstigt. Men jag testar gå ur servern in igen. Funkar det eller? Ja. Jag vet inte. Jag testar. Jag är ju död ändå alltså. Fan, sista anfallet också. Det är så typiskt. Okay. Det är ju det. Men vi kan ju i alla fall glädja oss åt att alla överstens fordon lever. Vi kommer hålla hårt på kontraktet i den frågan. Det var nog så här att, för jag hade satt upp den, du vet, med en det finns en sån mission trigger. Mm. Och när jag flyger in i den mission trigger så startar uppdraget. Och då fanns det en årsats där. Om jag eller test flyger in i den så startar mission. Sen tog jag bort testflygplanet. Då misstänker jag att spelet tolkade som att den där inte gälldes längre, så tog bort hela triggersatsen. Ah, kul grej.
Vi Annars hade vi haft pansarslag här nere. Det hade varit kul att se. Jag tror dessutom vår sida hade vunnit det pansar. Det är inte så säkert. De skulle haft både en pluton MTLB och en pluton T-55-or. Fienden. Alltså det verkar ju vara knas det här. Det står att jag occupied våran helikopter, men okej. Okay. Ah, ja, vi skiter i det då. Ja, det tror jag. Vi får helt enkelt låtsas som att det blev kommunikationsproblem eller någonting sånt. Ja, helikoptern fanns där i alla fall. Den åkte väl iväg och hämtade honom. Men då tar jag och satsar mina sista raketer på någonting här. Gör så. Jag tänker inte åka hem med raketer. Men ni har gott om bränsle så ni kan vänta. Ja. Bränsle 700. Nej men alltså det här är också en sån där sak som jag tycker om med 37. Ibland går det inte allt som planerat. Och alla utom jag brukar hantera det relativt väl. Och anledningen till att jag säger alla utom jag, det är för att jag fortfarande inte förlåtit mig själv för att jag ragequittade den där gången då jag hade skrivit ett uppdrag som jag väldigt gärna ville flyga och sen dumpa min last halvvägs till Sochi. Jag har fortfarande lite dåligt samvete för hur dåligt jag tog den. Ska vi formera på dig då, Airfix? Jag tror jag har någon raket kvar, va? Jag ska gå in en vända till här och ta det här sista. Jag har skadat tornet till typ 98% eller någon sån här skit. Det är ditt sista anfall, det är det som, om det blir som för mig då, eller det som tar. Nej, det gick bra. Verkar som jag tog tornet. Ja, jag fick några hål i aluminiumet. Yes, men då får du mer vid ja, på dig då. Jag har två raketer kvar. Två raketer kvar. Du din jävel. Du har skjutit på mig. En massa. Nu är jag tom i alla fall. Jag lägger mig över den här lilla kullen här med... Ja, vi ligger båda på högre höjd än vad du gör, så att du vet det. Ja. Testa att hoppa in i någon annans kärra då, Vision. Ja, du kan hoppa in i min och bli åksjuk. Ja, så kan du i alla fall flyga med. Ja, du tänkte så. Ja, men det kan jag göra. Vi tänker så! Ja, vi provar. Nej, det är inte upptaget. Jag tycker alla hade bak sitt passagerare. Ja, men det är därför som du kan hoppa in där. Aha, okej. Okay. Vem valde du? Jag tog ettan. Vad sa du? Ettan, men jag vet inte vad händer. Ettan måste godkänna din request. Ja, men nu är du godkänd. Så du, om du... Du får trycka på fly först. Där igen, det. Nu ska vi se, vad har ni är någonstans? Jag är på... nedanför dig. Jag försökte formera upp med dig när du började svänga. Ni kan inte se, om ni trycker ni kan inte se mina gamla siffror då, då är jag nollställd där också. Du har gått ut ur servern, så nej. Ja, Cadipper är på väg från andra hållet. Du har en sak som talar för dig, Cadipper, vet du vad det är? Nej. Hittills har du inte gjort någonting som får oss att... Det är ett uppenbart callsign. Airfix fick ju sitt på grund av plastmodelleringen. Jag fick det för att jag är sjukt galen i allt jag gör, även utanför DCS. Vision har vi redan berättat så många gånger, så om du inte kommer ihåg så...
Puffin fick det på grund av osäker flygning i sin barndom samt kärlek för sjöfåglar. Så. Ja, jo, det kommer jag. Men vad var det? Jag reagerade på din Twitter-profil där. Det ser ut som ett kärnkraftsverkskontrollbord. Ja. Vad är det för någonting? Eller är det ett tåg? Eller vad är det någonting? Nej, det är fartygskontrollbord kan man säga. Till, maskinrummet eller? Nej, men. Jobbar du till sjöss? Nej, kom aldrig så långt, men jag är utbildad sjöingenjör. Okej. Okay. Du gör som jag. Du sitter och tittar på Mighty Ships varje dag. Nej, det är inte så mycket. Men... jag ska erkänna att jag tittar inte på det varje dag, men när jag är hos farsan så brukar vi titta. Ja. Nej, men det är ju många som har tagit från sina privatliv, alltså namn därifrån. Långa hobbies. Mm. Alltså jag sysslar ju också med pistolskytte, så det är extra passande av den anledningen. Det är typ mer instrument i baksidan. Alltså. Det är för att man ska kunna övervaka studenten. Mm. Om du trycker J nu så kan du ta över och styra. Ja, jag kan kolla. Ja, titta. Ja, där hade vi dig, ja. Måste jag trycka J igen? Jag ligger på din 4 då. Ja, ettan ligger så jäkla långt fram bara. Jag har tappat visual på honom till och med, så. Jag har visual på honom, men han har gått ner lite mot bergen där, så. Jag är på dig. Jag ska försöka att flyga mjukt. Jag går ut mot 131, jag ligger i 280 knop ungefär. Jag ser dig. 280 knop. Nej, 1880 knop. Nej, men 180 knop. Ja, matematikerna är i 37. Jag har ökat farten lite och sjunker. Där står det ju. Nej, just det. Det lyser alltid den där att det är en tank. Pylon tank egentligen. Du bromsar. Ja, vi kör på ettan också. Yes, bra. Åh, sur jag blir. Det är lugnt. Ja, men det var ju sista. Det gick faktiskt rätt bra tycker jag ändå. Jag undrar hur det har gått för Puffin med tanke på att Puffin har verkar försvunnit helt och hållet. Han somnar väl här någonstans. Ja, gross. Jag tror, jag misstänker du har rätt. Men det är ju bra upplägg där tycker jag, att vi ändå har några som kan täcka upp. Så att det inte faller med en person. Det var så pinsamt när vi övade i helgen. Jag trodde ju att Nakwai var Kadup. Det var så pinsamt. Jag bara, vem är det egentligen? Ja, men då är ni med allihopa. Då ökar jag steten lite. Japp. Jag drev lite, men... Ja, men inte 2 kilometer bort, liksom. Shuro slår av sikte och slår av oss. Jag är så head-up display-skadad att jag alltid siktet på. Ja, alltså jag tänkte precis tillägga det, att det
Det är faktiskt ett bra sätt att använda sikte som siktlinjesindikator. Det fyller förstås ingen funktion att man ser, jag har den reticle på där man ser lutningen på kärnan så att säga. Tycker den är lite störande. Jag gillar den enkla vanliga. Jag har aldrig lyckats få på L1-an utan jag har bara L2-an. Nej, men det finns olika siktes... olika siktes reticles du kan välja och det är ju... Ja, det har jag bundit till en knapp, en fyrverksknapp på spaken, men... Ah! Jag är i helikoptern. Bottstartad dessutom och med kulsprutor, ja. Vilken lyx! Men jag ska se var jag är någonstans, jag tror inte jag är... Jag tror inte jag vill flyga in där. Där är jag, och vars var du är... Nej, jag hittar igen. Men vars är ni då? Vars är målet? Det är jättelångt. Eller? Alltså jag tror ju att det skulle vara lite för långt med en helikopter. Ja, jag tror det. Just nu, när vi är på väg hem. Precis, men jag kan göra så här. Dessutom fanns det väldigt mycket eldrörs luftvärn i området. Men jag kan flyga till Lar, det kan jag. Det är ännu längre tid. Lång och tråkig flygning. Ja, men jag måste börja någonstans. Nu ska vi se. Okej. Där. Se om jag splittar den där. Just det, jag ska testa en grej som inte jag provat tidigare. Märkte jag att jag ser helikoptern som olivgrön. Jag har ju ändå rätt skin. Ja, men jag har inte lyckats, just det, jag fick inte till det där, jag har inte löst det. Går den tillbaka till något default bara för att du inte har det skinnet då? Det stämmer, därför att han måste ha skinnet för att det ska kunna väljas. Aha. Ah. Ja, men jag får fixa det. Så om han inte har det, då återgår det till default. OSL 224. Jag är skräp på att hålla mig nära er idag. Det... Så länge jag inte tappar visuellt så... Ja, det var synd att man inte har en extra pilot tillbaka, för då hade jag kunnat gå och hälla upp mig lite mer dricka nu. Vad dricks? Kolla. Nej, det är vattenspelare. Ja, det borde vara så här dags också för mig, för min del faktiskt. Det är just därför som du kommer ihåg kanelbullarna. Kanelbulle-incidenten. Jag är tillräckligt trött för att känna av det, men min kropp envisar mig att jag är pigg och alert. Ah! Jag får inte in ADF-en när jag ska säga. Bara fimpar av den där. Nej, det är ingen som kan ge mig en, utan jag får ge mig själv. Jag kan ge dig en vektor om du vill. Okej, ja, gör det. 136 grader. 66 miles. Okej. Det är vad jag försöker säga till honom, Pia flicka, men han verkar inte lyssna. Vad? Förmaningar. Jag ska hoppas på att mitt plan håller sig rakt i luften medan jag går och hämtar lite vatten. Jag har bara en tvåa, så förhoppningsvis kommer jag undan med det här.
Kadiper, hade du någon kanonammunition kvar? Nej, det är slut överallt. Ja, fan. Försvann. Varenda kula borta. Har du hittat en måltavla eller? Säger inget. Om man tittar våran klockan, blir det 3-4 någonstans, så ser man en stad i en dal. Och det är typ där vi plockar upp Carl Blid. Ja. Är det där, är det den du vill strafe eller? Nej, men det står en Land Rover kvar där om man vill ha. Ingen soppa i den, men... Om man kör den som slingload så kan vi ju ha den som divisionsbil. Det finns bara problemet att utan bränsle i den så blir det inga fina explosioner. Nej, men vi kan ju tanka den på basen. En sån gammal harko fint på flygbränsle. Orkar du ge mig en vektor igen? Yes. ...135. Dessa berg. Ja, men du har en dal framför dig. Du kan ju följa den åt öster. Går det fort, Vision? Ja, 95. Du kan nog pressa upp. Den är 110-120 om du vill. Så. Bränslestatus. Man har 480. Repetera tvåan. 5-1-2. Oj, det har gått om bränsle. Jag har bara 407. 6. 5-4. Nej. Ja, nu är det på 5. 1. Slut. Man drar märkbart mindre bränsle på vägen hem än på vägen dit i alla fall. Ja, jag har ögonen på flygfältet. Är inte dina ögon bara i huvudet? Jo. Adumtish. De är både och.
Jag börjar sjunka så smått. Maktar det. Drar även av lite på gasen, försöker hålla 200. Vadå tvåan vägen? Jag ligger långt bakom er. Alltså, jag tror att min detent på flotten ställer till det lite när jag gasar. Därför att då är det antingen full gas eller så drar jag tillbaka till typ 80%. Du kan inte justera det för denna kärran då så du inte använder detent? Nej, jag kan bara justera detenten överhuvudtaget vill jag med. Jag ska kolla. Här, det finns en skruv på sidan. Ja, men du borde kunna justera. Ja, du borde kunna justera kurvan menar jag, så att du har för 339 får 100% vid detent. Alltså den har ju när jag har full gas så är det ju 100%. Men det problemet det blir ju när du drar av. Nej, men full gas menar jag alltså innan detent. Antagligen funka, men ja, tydligen så var det där fel håll nu. Började skruva på den förbannade skiten och då så blev detenten försvann detent. Så det tycker jag inte om. Jag får väl skruva lite till för när... Vad är detent för en oinsatt? Det innebär att det finns ett litet stopp i flotten. Och ja. Det stoppet traditionellt sett, eller traditionellt och traditionellt, men det stoppet används nästan alltid som så att flotten stoppar sig själv innan den kommer till efterbränningskammaren. Ja, okej, okay, ja. Så att när man väl push past the detent så... Då är det rock and roll. Precis. Så att du liksom har, och det här är en bra sak att ha på nästan alla DCS-flygplan. Men det blir lite knepigt på de flygplan som har, till exempel Viggen är för mig installerad på så sätt att detenten spelar roll. Så att så fort jag vrider upp detenten, då är det zon 1, zon 2 eller zon 3. Ja. Så, nu är tvåan med också. Med maximal breakage. Vi gör så att vi går in över banan och så gör en brytning vänster och sen landar så att säga österut. Jag vill ju försöka i alla fall. Jag har femman framför mig så... Ja, jag hänger på ett annat.
Jag ligger för långt bak, men... Ja, men om du bryter så ligger vi redan landningsvarv, så... Är det landningsvarv efter oss, men jag... Ställ och klaffar ute. Tvåan bryter. Ställ ut, ställ. Ställ och klaffar ut. Jag tänkte jag bryter lite... Ja, jag hamnar lite snett här, men... Jag kräver inte att alla väntar på mig, men jag skulle gärna vilja att servern är igång så jag får komma och lappa. Ja, det är lugnt. Alltså det är... Och ettan går in mot final. Det är berg och det är dalar. Annars kan du alltid återvända till folpen, det är snabbare. Nej, men jag är ju på väg. Nej, jag... Fan, 100 knop, det kan inte ta, det är ändå... Det kan ta väldigt lång tid, jag talar från erfarenhet. Ja, det är fågelvägen. Alltså, jag måste så runda den här bergstoppen ändå. Jag och... Caliper har något en sån här del av landningen. Det är horribla. Nej, det är ingen bråttom. Oh, jävlar. Fuck. Oopsie daisy. Det blev en något vinglig landning. Den började dra ut mot kanten och så tog inte rodrarna för jag har för låg hastighet. Verkar... Nej, jag ska inte jinxa någonting utan jag tänker bara säga fan vad allt går fel. Oopsie daisy. Där hade jag det lilla... Jag bromsade så mycket så att noshjulet tappade kontakt med marken. Och därmed tyckte det var en jättebra idé att... Borde jag lyfta på det förbannade planet. Så Shuro kommer använda sig av sitt momentum och dra in på taxibanan. Vem använder ändan? Ja, jag går in efter Shuro här. Jag visste inte om han skulle köra förbi eller vad han skulle göra. Så jag stod och väntade. I alla fall på backen och... Kaffar upp. Broms upp. Ja, men det gick ju bra. Ja, det får jag väl säga. Sen så får vi väl se vad för översyn dök upp med. Jag kan inte skylla på oss. De kanske bara blir försenade. Ja, det måste vara lite svårt att koordinera som arkstyrk. Får väl se vad Fred säger när de kommer tillbaka.
frisk luft. Jag tror jag har fått in radiofyren faktiskt. Men... Har du lust att ge mig en vektor igen för att se om den stämmer? För den pekar nästan rakt österut. Ja, det stämmer inte. Du ska hålla 123. Ja, men då stämmer den då. Alltså den pekar, den står på 120 typ. Så. Ja, men då så. Då verkar den stämma. Du kan landa på, om du inte vill precisionslanda, så kan du landa på plattan som är till väster om den stora plattan. Ja, jag får se när jag kommer dit. Det känns bäst. Nej, jag har ju satt den på en plattform nu, men det tog ett tag. Det var typ 17 minuter.